Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag hoppas att ni mår jättebra. Idag tänkte jag nu berätta för er mina vinnare. Och som ni vet, det är ju guldtuben nu i sommar. Och nu kan man redan gå in och nominera. Och länk finns här nere för klippet om ni undrar. Att ni går in, ni nominerar de ni tycker ska vinna guldtuben. Och så får vi se helt enkelt vem det är som vinner. Men jag tänkte nu berätta för er mina vinnare. Alltså jag kommer nu gå igenom kategori efter kategori. Och så kommer jag säga, alltså rösta med hjärtat av vilka som är rätta vinnare i mina ögon. Så vi drar igång på en gång. Och vi börjar med årets YouTuber. Och alltså det är ingen snack om saken om att Jocke och Jonna, jag tycker att de är extremt värdiga vinnare. För alltså de har allting, de lägger ner hur mycket pengar på det här som helst. De har riktigt bra kvalitet på sina filmer. De lägger också ner hur mycket tid som helst. Så ja, jag tycker verkligen att alltså vinner inte de, då är det verkligen något fel på svenska folket. Men det är rätta vinnare i min ögon i alla fall. Så Jocke och Jonna, ni har en like från mig. Årets video, ja. Alltså det är många videos där, men bland annat spökjakterna med Jocke och Jonna, så någon av dem kommer garanterat vinna. Men alltså alla är ju så bra, så jag kan inte sätta finger på vilken av dem som är bästa. Men någon av spökjakterna kommer garanterat bli med Jocke och Jonna. Så ja, det är också en helt klar, så klar vinnare i mina ögon, det tycker jag i alla fall. Årets stjärnskott, ja, alltså enligt mina ögon, i mina ögon, är det faktiskt Let's Face. För jag tycker att de har gjort stora framsteg när de började med sin kanal, med sina challenger. Och de har underhållit folket jättemycket med sina collabs och sådana grejer. Och ja, jag tycker verkligen, alltså i mina ögon, Let's Face, helt klart solklara vinnare i årets stjärnskott. Årets serie, ja, men det är spökjakterna med Jocke och Jonna, absolut är det det. För de har allting att göra, kolla på varenda spökjakt de lägger upp. Och alltså kvaliteten, och de får till scenerna så himla perfekta, alltså, och vinklarna är så perfekta, produktionen är perfekt. Och kort sagt, de lägger ner så mycket tid på sina spökjakt-video, så jag tycker verkligen att den serien, den borde vinna spökjakt med Jocke och Jonna. Årets style-video, alltså style, jag är inte så mycket inne på sminkvideos, jag kollar inte på så mycket sånt, men jag tycker faktiskt att alltså i mina ögon, Thomas Sekelius, jag tycker att han borde vinna, för ja, han har ju det där lilla extra och han är så folkkär. Så det är typ den enda YouTuben jag tycker har den där kvaliteten att kunna ta hem priset i årets stall. Årets musikklipp. Ja, jag tror nog att de flesta av er vet vem jag kommer att säga. Joakim Lundell. Alltså Jockeboy, hans låt All I Need. Den har allting i sig. Alltså den, liksom, musiken har allting, musikvideon har allting. Ja, det för mig är en solklar vinnare i årets musikklipp. Årets collab. Ja, Let's Face, alltså, någon av de videorna som de har gjort med collab, särskilt med konstiga bloggen, några av dem kommer garanterat vinna, men alla är så bra, jag kan inte sätta finger på vilken av dem som är så, alltså som verkligen sticker ut, men någon av dem kommer att bli så. Let's Face featuring konstiga bloggen, någon av era collabs kommer garanterat vinna, i alla fall i mina ögon. Årets humor, det är, jag tycker I Just Want To Be Cool, helt klart, för de har gjort så stora framsteg med åren och de levererar fortfarande bra humor till oss svenska YouTubers, så vi blir underhållna på bästa sätt. Så I Just Want To Be Cool, ni vinner i mina ögon. Årets löfte. Alltså det här är ju då för en YouTube-kanal som har max 20 000 prenumeranter och som kan bli nästa YouTube-stjärna, men så mycket koll har jag inte. Jag menar, det dyker upp nya YouTubers hela tiden. Det är kul alltså att de har börjat på en ny karriär liksom i YouTube-branschen. Det är jätteroligt, men jag kan inte sätta finger på vilket som kan bli årets löfte. Så jag är hemskt ledsen, men jag har tyvärr ingen favorit i den kategorin. Så tyvärr. Årets gamer, ja, där är också jättemånga att man ska nominera YouTube-kanal som man anser bäst gaming-relaterat innehåll. Och den enda just gamingen jag har sett som har tagit hem det här, då är ju, ja, det är nog ingen snack om att PewDiePie, jag tycker nog att han borde vinna igen. Men ja, man vet aldrig, det kan dyka upp en utestickare, någon som man inte vetat av innan, och så bara kommer den personen där och vinner. Man vet aldrig, men PewDiePie skulle jag rösta på i så fall. Årets vloggare, ja, det är ingen snack om saken om vilken som är min favorit. Det är nämligen Carl Fredrik Alexander Rask. Han lägger ner
mycket bra tid på sina vloggar. Han vloggar ju hela tiden och hans familj är så underbar. Jag kollar på hans videos hela tiden, så det är en solklar etta för mig. Så du får en tumme upp ifrån mig, Carl Fredrik Alexander Rask. Årets action. Och ja, jag tycker det blir Dumbass Productions, alltså Jonte. Jag tycker att jag kollar på hans videoklipp. Han levererar verkligen action stunts som... nog ingen, eller såklart en annan YouTuber kunde ha gjort det, men ingenting gör det lika bra som Jonte. Så det är min vinnare i årets action. Årets Facebook, ja, där har jag inte så mycket råkoll vilken som levererar bästa. Så tyvärr, jag har ingen favorit där, sorry. Och det är samma sak med årets Snapchat och årets Instagram. Tyvärr, alltså det, jag följer inte så lika mycket av de sociala medierna. Alltså jag är mer inne på YouTube, jag kollar på videoklippen istället. Men ja... men vem som helst kan vinna i det här. Så jag önskar er så mycket lycka till som möjligt, ni som vinner Snapchat, Facebook och Instagram. Så, det var allt tror jag. Det var alla kategorier jag fick med. Och nu vet ni i alla fall mina favoriter. Så jag håller nu tummarna för guds skull att de här vinner. För det är såklart favoriter i mina ögon. Och vinner de inte, fine. Bättre lycka nästa gång till Guldtuben 2018. Yes, men i alla fall, tusen tack allihopa. Ni vill kolla på det här klippet, jag uppskattar det jättemycket. Så glöm inte att slänga iväg en like på det här. Glöm inte att kommentera här nere, för precis som ni vet så ska jag svara på era frågor. Och glöm inte att trycka nu på prenumerera-knappen, för vi är jättenära 100 subs nu. Så tryck på det, glöm inte det. Och så får ni gärna dela vidare detta, så ses vi nästa inlägg. Tja då!